Följ med på en vandring in i berget där kraft och kommunikation skulle vara i drift för att upprätthålla viktiga samhällsfunktioner. Känslan att ha ett outforskat bergrum framför sig är magisk. Nu går vi in. Välkomna till ett avsnitt där vi utforskar ett bergrum, ett civilt sådant, byggt förmodligen på 60-talet, men jag har inte så mycket fakta. Det finns inte så mycket att hitta på nätet. Men vi kör hela avsnittet i sin helhet där, och jag kommer gå runt med kameran både fram och tillbaka så att vi inte missar någonting av allt som finns att titta på. En liten järnvägsvagn, transportvagn. Ja, vi fortsätter och går in här och ser vad det här varit. Skapligt stor tunnel för att vara ingången till någonting. Som sagt, civil anläggning. Det är byggt på, kanske slutet på 50-talet, men jag skulle gissa på 60-talet. Och hur länge det här användes ska jag låta vara osagt. Det finns lite dokument att hitta bland papperna här inne, och det mesta slutar på 78. Men det ska jag låta vara osagt. Vet du mer om den här anläggningen så självklart skriv gärna i kommentarerna. Men vi ser till att vi inte berättar exakt var det här ligger någonstans. Det jag kan säga är att jag har varit på den här platsen flertalet gånger utan att veta vad som doldes under marken. På en del ställen här inne i anläggningen ser vi att allting är inte färdigbyggt. Jag kommer prata lite mer om det senare. Järnvägsrälen som går in genom den stora porten här skvallrar ju om att det har ju någonting med tyngre saker att göra, som transformatorer exempelvis. Vi kommer kunna se lite längre fram vart de leder någonstans. Men även annan verksamhet har pågått under berget här. Inte bara el utan även telefon och VHF-radio har man kunnat sända härifrån. Helt klart så var man inte klar med bygget, eller så avbröt man. Man ser helt klart att här skulle vara en stor port som skulle gå in där bakom. Och sen är det förberett för golvet här. Och som sagt, det finns väldigt mycket kvar att titta på här inuti. Det finns en hel del spår kvar av vad som skedde inne i berget. Jag kommer inte prata sönder avsnittet, utan vi låter bilderna tala och berätta för sig själva. Ibland kommer jag självklart att berätta lite under vägens gång in i filmen här. Här var en lättare utgång och ingång. Ibland är man dum i huvudet. Här har vi kraggrummet, plats för 2 stycken dieselkraftaggregat. Antar att det är för att man skulle då helt enkelt kunna ha reservkraft. Man ville att allt skulle fungera. Kommunikation då med flygplanen, VHF i det här fallet. Traversbalk. Ja, avsnittet heter ju berget av en anledning, och visserligen är det ett berg, men det är inget stort. Jag skulle gissa att bergtäckningen ligger på någonstans, i alla fall runt 15 meter. Så att det ligger inte jättedjupt, och det är fortfarande torrt så att ingen grundvatten tränger in.
Här står fundamentet för reservaggregatet, kragg som det kallas. Här går själva avgasledningen ut. Och så en traversbana i taket. Liten reparationsplats också. Ta de rummen sen. Ja, innan vi går in i huvudbyggnaderna och tar en titt både på plan 1 och plan 2 så fortsätter vi gången här och ser vart trappan tar vägen. Ja, det är rätt bra ventilation i anläggningen så att det självdraget gör att fläkten snurrar. Om den här anläggningen försåg verksamheten med elkraft permanent eller om det bara var en reservanläggning, det ska jag låta vara osagt. Men vet du mer så kommentera gärna. Ja, ni får jättegärna följa med ner igen när vi fortsätter utforskningen av bergrummet.
Självklart, det är ju mycket rostigt i ett bergrum och även den här anläggningen har en hel del rost på plåtdetaljer och så. Men som ni ser här, just de här lackerade, jag vet inte vad det är för någon lack, om det är någon sorts hammarlack eller industrilack från förr, har ju hållit sig väldigt bra under de här åren. Ja, 50-talet måste ha varit guldår för mycket av den svenska industrin. Och då tänker jag inte bara på de stora aktörerna utan även småindustrin som var med och levererade delar och tjänster till byggnationen av de här bergrummen runt om i Sverige. För det är inte några vi pratar om utan det är en hel del bergrum som byggdes under 50- och 60-talet. Det här är ju transformatorrum, så att det är ingen superhemlig anläggning men ändå kul att se när man ändå är i närheten. Ja, jag kan ju ingenting om transformatorer heller eller el i den här skalan, men ja, vet du någonting om hur det här fungerade och hur allting var tänkt och funka i sin kontext, så ja, berätta gärna och kommentera. Låst. Ja, någonstans skulle det vara låst. Oj, jösses. Ja, bergrummen var inte bara byggda för den militära verksamheten utan även de civila aktörerna i Sverige hade och har bergrum. Och ficklamporna jag använder, det är Olight. Dels den nya Marauder Mini som jag köpte här för ett tag sedan. Och även den gamla Olight Seeker 2.
Den nya Marauder 2 är väldigt ljusstark, nästan lite för ljus när man filmar ibland. Skulle jag rekommendera en ficklampa så skulle jag definitivt välja Seeker 2. Den räcker gott och väl. Och idag tror jag att den heter Seeker 3. Och ni som är medlemmar kan även se att det finns ett avsnitt om ficklampor just för er. Där jag testar både Seeker 2, Olight Marauder och även den lilla Baton. Ja, det finns inte så mycket att säga om det här. Att det har varit en elcentral under berget är ju helt klart. Sen har den säkert haft någon telefonväxelcentral här också, tror jag, med att det var rätt mycket sån apparatur. Det är många lyftpunkter för tunga lyftare, en 6-tons Telfer. Då lämnar vi mörkret bakom oss och går ut i den friska luften igen. Och som alltid, tack för att du kollade, så ses vi i nästa avsnitt.